allihopa. Jag vet inte om det är någon som har slips idag, men jag har inte i alla fall så. Tack så mycket för att jag kom i alla fall då, från Handelsbanken som sagt. Jag tänkte prata lite om det här jättestora ämnet bakom mig här då, framtidens mötesplatser. Och som vi alla känner till här idag då, så är vi inne i dramatiska förändringar i det sättet vi pratar med varandra, gör affärer, betalar, möts och så allt. Och mycket av det här har ju sin grund och sin början då i teknikutvecklingen då, som har sina rötter långt tillbaka. Men det hände ju många saker där i början på 90-talet kan man säga. Att vi fick PC:n på våra skrivbord, vi fick de här underbara stora mobiltelefonerna i handen. Och så upptäckte vi efter ett tag att vi kunde koppla ihop dem där. Och det är ju i princip det vi fortfarande håller på med, va? Det är bara det att nu pratar vi om smartphones och iPads och allt sånt där. Och teknikutvecklingen i sig själv är ju jättefascinerande. Vi har ju såna här effekter då, att den här klumpen då som vägde 15 kilo för ett tag sedan, den går våra kunder omkring nu och har 100 gram smartphone inne i fickan. Och särskilt intressant är ju att de här har en uppsjö av kommunikationstekniker. Så att de kan börja prata med varandra och prata med sin omgivning. Och det är det här entusiasterna då framförallt kallar då Internet of Things. I hela världen börjar prata med varandra. Och mitt favoritexempel här är ju den här twittrande blomman, va? Som berättar då när den är törstig. Och sen när man ger den vatten så twittrar den tillbaka och tackar så mycket. Massa såna här exempel kommer vi att se kommande år. Och det här låser ju upp jättemånga nya typer av mötesplatser och möjligheter vi har att göra affärer på massa olika sätt. Och teknikutveckling i sig själv, som sagt, för en entusiast som jag, är jättespännande. Och det finns ju massa sådana gamla tekniska lagar man kan titta på. Moores lag och Coopers lag och allt vad de heter då. Som i princip säger att teknikens prestanda fördubblas inom typ varje år. Priset halveras. Gäller kommunikation och hur mycket vi kan lagra och så vidare. Det riktigt svåra, det är människor. Hur de tar till sig det här, hur de använder tjänsten liksom. För de är mycket mer svåranalyserbara än själva tekniken. Och där kommer ju begrepp då som säkerhet, hur mitt data används och sådant in. Och en till sak som jag också nämner alltid, det är teknikens former. Om det blir tryckbart, om det blir användarvänligt, om det blir bärbart och så vidare. Och då får vi såna här effekter då. Så där såg det ut bara för några år sedan. Vi satt fastkedja vid våra skrivbord. Och nu hokus pokus dyker upp en uppsjö av olika maskiner. Så man känner ju sig lite grann som Carl von Linné då liksom, när det kommer en ny. Liksom. Hur ska jag kategorisera den här nya maskinen liksom? Vad hör den här hemma liksom? Så det här är ju jättegod så att säga, jordmån då, för att hitta på nya mötesplatser framöver. En till sak som är jätteviktig när vi tänker på mötesplatser är ju sådana som jag då, som är en, kan man kalla, digital invandrare. Som växte upp och gick i skolan innan allt det här hände. Kan man jämföra med mina barn hemma då? Kanske man kan kalla dem digitala urinvånare. Jag rår mig på att samla massa roliga namn på de här man kan googla fram. Mina favoriter är så här Mobile Kids with Lots of Friends och Homo Sapiens och Screenagers och allt vad de heter då så att säga. Och de kommer garanterat att hitta på massa nya mötesplatser. Och de har jättespännande egenskaper som man kan forska massa hur de skiljer sig från mig. En intressant sak framförallt är det ju att för dem är ju inte det här teknik. Utan internet är ju något som alltid har funnits som bekant. Och semester utan internet, hur skulle det funka och så vidare och så vidare. Så det här låser upp förstås massa möjligheter. Så om vi bara tittar lite bakåt i tiden då, så hade vi några få sätt vi kunde träffas och prata med varandra. Allt ifrån kyrkbacken som vi hörde då liksom till gamla hedliga brev. Och nu kan man göra en hur lång som lista som helst då på alla nya möjligheter där. Man kan kalla det kanaler eller mötesplats eller vad det är då så att säga. Men poängen med allt det här, det är liksom inte att kategorisera dem så utan att konstatera att de är bra på olika saker. Ingen kanal eller mötesplats är bäst på allt. Utan det är precis hur man vill skräddarsy kommunikationen då. Så ja, har vi större och större möjligheter att välja från ett större smörgåsbord liksom. Vissa kanaler är snabba, det är jättebra ibland. Andra är jättebra att tänka. Och ja, e-post är en sån, det kan man ju sudda utan att någon ser liksom. Det är jättebra för ja, just en unik egenskap. Vissa är bra för självbetjäning, andra är bra för ja, interaktion. Vissa är personliga, andra opersonliga och så vidare och så vidare. Men ingen är bäst på allt. Och som mycket annat i den här världen så är det ju lätt att tillföra saker och få saker som vi egentligen lyckas bli av med. Så vi ser framför oss då allt fler mötesplatser. Allt ifrån våra snabba appar nere i hörnet där, kolla kontoinformation och liknande då, till vårt kontorsnät då, där vi träffas personliga möten som här. Och det är ju då egentligen vi har mest bredband egentligen. Det är då det snabbast vi kan flytta information mellan två personer. Vi bygger snabbast förtroende, vi kan snabbast lösa problem och så vidare och så vidare.
Så jag tror det är viktigt att man kommer ihåg det, att kanalerna så här, kompletterar varandra. Ingen är bäst på allt. Och det som vi har hört massa om idag är också jätteviktigt med sociala nätverk. Och här kommer vi in då till stenåldern igen. Den här stenåldersmänniskan kommer dyka upp lite grann. Och den till skillnad från tekniken är ju jättesvår att uppgradera. Och just sociala nätverk har ju gått liksom genom hela mänsklighetens historia. Från hedenhös till idag då, så att säga. Att man har sina 7 eller 10 vänner, så att säga, de man litar på. Och lite det nya här då, det är att vi kan bära med oss de här då, oavsett var någonstans jag är. Så jag har med mina Stockholmskompisar ner till Göteborg här nu då. Och alltid har tillgång till dem. Och det här låser ju upp jättemånga möjligheter enligt entusiasterna då. Och då kan man ju tänka sig någon som går och shoppar eller ska undra vilka attraktioner man ska åka på Liseberg. Då har vi återigen, vi är uppkopplade. Vi bär med oss våra devices av olika slag. Vi bär med oss våra sociala nätverk som vi känner till. Plus massa annat strukturerad och ostrukturerad information. Vi har hela omvärlden här med massa saker. Det kan vara allt från produkter och tjänster. Här är det ju massa och attraktioner då. Och det vi ser framför oss då, det är att de här börjar prata med oss med alla de här nya radioteknikerna. Och vi kan då interagera mellan varandra. Så det är i Lisebergsfallet kanske man kan gå omkring här då. Jag och mina barn här och om några år då, så går förbi och kollar. Ah, 7 av dina klasskompisar Henrik, de åkte den här attraktionen. Och 32 av de här har röstat på att det här är den bästa. Och så här ska det gå för den häftigaste upplevelsen och så vidare. Så jag skräddarsyr liksom min omvärld och mappar det då direkt mot mitt sociala nätverk. Och det här kan ju bli katalysator då som sätter fart på en bättre upplevelse av verkligheten enligt entusiasterna. Och då kommer jag tillbaka till det jag sa förut då, att tekniken, det är väl hyfsat det lätta här då. Det kommer vi att se en massa kommunikationssätt som dyker upp kommande år. Typ near-field communication och 4G och RFID-chips och så vidare. Formerna kanske lite svårare, vad är liksom användarvänligt och så vidare. Men det är riktigt spännande, det är ju återigen människor. Hur vi vill så att säga interagera med omvärlden, vad vi vill dela med oss och så vidare. Säkerhet, nytt och allt sådär. Det finns en underbar sajt som heter pleaserobme.com. Är det någon av er som har sett den? Trevligt. Och det är då att jag checkar in då. Då delar jag med mig min positionsinformation. Men då kan ju sajten förstås se att Henrik inte är hemma. Och det öppnar ju förstås upp massa affärsmöjligheter. Vad man kan göra med den informationen då. Så, att säga. Så just det här kommer ju bli helt styrande då. Hur jag ska säga, vill interagera med omvärlden. Och just det här med säkerhet och... Det här kommer bli absolut, och framförallt hur data används. Det kommer bli otroligt viktiga parametrar då, så att säga. Och liksom kanalerna då, eller mötesplatserna då, blir allt fler och fler. De olika egenskaper, samma sätt resonerar vi då när det gäller det här med e-handel och olika typer av shopping. Vi kommer att se massa olika kundbeteenden beroende på vilken målgrupp det är, beroende på vilken typ av varor och produkter det är och så vidare. Jag bara roar mig med att rita ner några här. Det är typ mina barn när de köper sina dataspel. Research online, buy online. Absolut. Kolla med communityn vad som är bra och så vidare. Vi kommer att se andra exempel. Folk som tar reda på saker online. Sen går man i alla fall till affären och klämmer och känner på det hela. Eller kanske tvärtom. Man går till affären först, fysisk affär. Sen går man hem och jagar pris och så vidare. Massa olika exempel kommer vi att se kommande år här. Och utifrån då vilken produkt och tjänst det rör sig om då, så kommer olika och passa då till olika typer av köpmönster. Det kanske skiljer jättemycket mellan hur man köper medicin jämfört med flygresor och så vidare. Och mycket av det här är okänt hur det kommer att spela ut. Så det här är lite spännande som en fotbollsmatch att se hur det här kommer att bli. Liksom, vilka typer av produkter och tjänster liksom, kommer att passa för olika kommunikationsmönster. Dessutom då så har vi en massa saker som kommer att påverka det här. Teknikutvecklingen är en då. Alla de här kommunikationssätten. Tillsammans då med stenåldersmänniskan, vårt behov av trygghet, säkerhet, hur används datat och allt det här. Tillsammans med de sociala nätverken, tillsammans med de digitala urinvånarna som kommer och så vidare och så vidare. Så utifrån det här då så kan man summera lite annat. Vi tror att det kommer behövas massa olika typer av mötesplatser. Allt ifrån snabba appar, eller HTML5 då, till andra änden då att man träffas personligen, då man har mest bredband. Kan lösa problem snabbast, enklast, bygga förtroende och så vidare. Plus då ett helt spektrum liksom av saker emellan. Och utifrån det då så kommer det behövas massa olika sätt då som man gör affärer på. Där är vi några exempel, kort och som sagt faktura, delbetalning, både i butik, på internet, i våra kontor och så vidare och så vidare. Så det är en väldigt spännande ekvation här som vi kommer att få lite facit på kommande år. Hur den här invecklade bilden egentligen kommer att bli. För det här är, liksom, det är inte enkel materia att säga hur det här kommer att bli.
Något som verkligen är på tapeten idag också, det är förstås om mobilen då, som vi gör massa saker i redan då. GPS-spel och Facebook, enkla banktjänster och så vidare. Om det dessutom kan bli någonting med den här mobila plånboken, återstår att definiera exakt vad som det betyder. Det finns ju massa bra, intressanta saker med den. Snabbt, enkelt, man kan få rabatter direkt i den, betala i butiken och så vidare och så vidare. Däremot är jag lite vis av historien, för hur många av er kommer ihåg VAP? Ja, trevligt. För jag höll på med det själv då, 1999 tror jag det var. Och det är väldigt mycket samma tankar då som entusiasm fortfarande finns. Och nu är ju förstås förhållanden och förutsättningarna otroligt mycket bättre. Jag tänkte bara lägga på den tråkigaste PowerPoint-bild jag gjort då. Det är den där. Det är att det är massa utmaningar att få allt det här att funka, va? Allt ifrån infrastrukturella uppgraderingar, devices, till affärsmodeller för att få alla de här ekosystemen att funka. Till liksom hur används all data när jag går omkring affären och skannar och berättar för mina kompisar. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Så kring en sån här tråkig bild kan man frossa väldigt mycket. Sista bilderna. Det är det här då som jag tycker är så spännande återigen. Blandningen av stenålderspersonen med all den här nya tekniken som dyker upp. Det kommer att se massa olika användningsfall. Allt från digitala urinvånare som är kanske väldigt långt fram i de här processerna. Till en icke-försumbar grupp då, digitala icke-brukare. Just nu pekar mycket på att digitala urinvånare blir fler, men beroende på säkerhet, alla de här mänskliga sakerna, hur datat används och så vidare, kanske strömmarna kommer gå åt andra håll kommande år. Återigen, det återstår att se. Och för personliga möten finns på plats här idag, jag och Henrik då, och så mina kollegor här som sitter där, Henrik Johansson och Magnus Blomqvist, och testa ett personligt möte med oss. Tack så jättemycket.